Ioannis Pittas. Målar sig de tre senaste och sätter kvitteringen för AIK. Oj, oj. Och där är full kalabalik där nere nu med Marco Johansson och Tajari. Efter att han har stoppat Ioannis Pittas. Och nu liknar det snarare en brottningsmatch. När även Rui Modesto och Marcus Olsson faller i luven på varandra. Och Marco Johansson får syna det röda. Andersson, den bollen är bra mot Bernardsson. Friedrich ute, vad händer här? Vad händer här? Det är frispark för Elfsborg och det är ett kort som åker upp från bakfickan och det är röd färg på det kortet. Ricardo Friedrich utvisad. Kalmar nere på 10 man. Mathisen. Åh, farligt. Matthews är snabb. Videll sätter sig ute och han drar ner. Tashrik Matthews. Och nu ska vi se vad Joakim Östlings beslut blir. Är det rött kort? Jajamensan, det är det. Det är rött kort på Videll Zetterström som kommer helt fel på en helt fräsch Tashrik Matthews. Och det är inte så mycket att protestera om, i alla fall inte från Videll Zetterström. Här kommer Albion Ademi igen. Valdemarsson kommer ut och här är Ademi som tar sig förbi, men han går ju omkull mot den isländska målvakten. Och då är det utvisning på Håkan Valdemarsson i den 29:e minuten. När han ger sig ut på det där sättet. Då vet vi sen innan, Petra, att när målvakten ger sig ut så långt, så även om det är många spelare bakom, så är det ingen målvakt som kan ta med händer. Ricardo är ute och river ner Varbergsspelaren. Och vad blir det för kort här nu då? Ricardo kommer galet igen. Ja, titta. Det händer igen. Samma sak som mot Elfsborg. Och det där börjar ju med att Lars Sätra inte får undan bollen. Och då kommer det ett nytt sånt där dyrbart misstag från Ricardo. Ja, dramatik på guldfågeln. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Wasteman, lazy, she's mad, she's crazy.